Här i Jöns Larsson rönströms familjegrav vilar bland annat Anna och Gunnar Rönström. som liksom Jöns Larsson rönström var bosatta på gården Valkära nummer nummer 4 en gård som har anor ända från slutet av 1600-talet, då gården varit kronohemman. Ett trumpetarboställe, rösthåll nummer 94 Landskrona kompani. Gården låg då på den plats som lokalt kallas Toresäng. 1709 drabbades gården av eld genom oförsiktighet vid bakning under starkt oväder, som det står, men gården byggdes upp igen på samma ställe. Efter ytterligare en brand våren 1867, denna gång anlagd av en drängspojke på gården byggdes gården upp igen på den nuvarande platsen. Gården har gått i arv i rakt nedstigande led i fem generationer innan Annas och Gunnars far Jöns Larsson Rönnström tillhörig en annan gren av släkten tog över gården 1891. Han brukade gården fram till 1956, då sonen Gunnar och hans syster tog över. Syskonen ägde gården fram till 1974. Gunnar som föddes 1906 växte upp på gården och minns när man fick elektricitet. Fotot är från ungefär denna tid, och det är Gunnar som står till höger. Det var 1918. Han hade varit inne i Lund den dag då strömmen installerades. När de på vägen hem på kvällen kom till Fredenstorpsbacken kunde de därifrån se hur det lyste i alla rummen. Den rönströmska gården huserar idag Torns Det började med att några familjer i det trakten med hästintresserade barn sökte uppställningsmöjligheter. Dessa uppenbarade sig i och med att Gunnar och Anna Rönnström upplätt sitt då tomma stall. Gunnar skötte också om utfodring av hästarna dagtid och deltog aktivt i föreningens verksamhet. 1966 startade Torns ponnyförening på den Rönnströmska gården och 1997 ändrade klubben namn till Torns ryttarförening. Anna dog 1983 och Gunnar 1999.